Sådär, hej och varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Travcash V75-podd. Den här gången är det Axevalla, det är Storchampionatshelgen. Reffen är som bekant fortfarande på semester. Kjellberg, även han på semester. Två som inte har semester, det är du och jag, Gracka, som kör den här veckan igen. Ja, vi krigar på här. Råder extremhett här i Europa. Men rätt pissigt väder här i Sverige för stunden. Så det är väl lika bra att inte ha semester då om man ska befinna sig i Sverige. Våren inför älgen, vi kan väl kort summera, antar jag. Samotör, fin där. Den andra som spik. Jag hade Eldida som spik. Besvikelse. Kallblod kanske inte min grej. Men vilken tur det är att det inte är någon kallblod denna helg. Nej, precis. Inga kallblod denna helgen, men ganska klurig V75-omgång. Vi kommer ju gå igenom lördagens omgång här, men det är ju även topptrav på fredag på Axevalla, V64. Och sen är det ju storchampionatet på söndag. Så att en klassisk helg ner på Axevalla. Och ja, den här omgången då, Gracka, vad är första känslan? Ja, men värt att notera med Axevalla är ju att deras bana är som betong. Nämns ju ofta som en ruskigt usel bana. Och därmed blir det otroligt mycket galopper. Och jag var på plats förra året och jag tror nästan varje S jag lirade, då lirade jag rätt mycket. Så frekventiskt då. Eller rent frekvent. Och ja, varje S jag lirade galopperade den helgen. Vilket var helt sjukt, tycker jag. Vad ska man säga? Det är värt att ta med i analyserna, men det blir ju lite lotto tyvärr. Men vi får försöka göra det bästa utav situationen helt enkelt. Ja, precis. Och sen kan jag även tillägga att det är väldigt långt upplopp på Axevalla. Så sitter du lite långt bak i kön så går det att ta in längder över upploppet. Vi kommer även bygga ett livesystem här som man kan köpa andelar till. Länk till det lägger vi i bion. Det är alltså för er som kollar på YouTube. Annars finns inne på atie.se/ikatierp. Ja, men Göra, vi kör igång direkt då. V75-1, 2640 meter voltstart och det är klass 2-försök. Och ganska stor favorit är från Nörmostall tillsammans med Magnus A. Ljuse, 3 Keep Gamble. Obesegrad, felfri, 3 raka segrar. Nörmos har ju fått ordentlig snurr på stallet på slutet. Och jag vet inte om det var senaste Magnus plus Nörmos var det 10 segrar på de 12 senaste starterna, tror jag. Kan ha varit 11 av 12 också. Så det är bra siffror i alla fall. Nörmos själv håller här som bästa chansen på hela V75. Och ja, det är väl så. Bra läge. Borde kunna kliva iväg hyfsat härifrån. Och söka sig till spets nu när det är lång distans. Jag tycker väl inte att 11 is pepper time är något sämre egentligen. Galopp senast bakom bilen. Gången innan satt man väldigt långt ner i kön och spurtade bra som 4 mot väldigt bra hästar. Bakspår inte så jättestort problem då man är väldigt seg iväg från start. Kör Jorma lite offensivt här och kanske landar utvändigt eller någonting. Då tror jag att faktiskt att It's Pepper Time kan plocka ner Keep Gamble även om det är första hästen. Finns lite roliga där bakom också. 4 Wittgenstein gjorde det ändå bra senast. Var i första förlusten. Hade ju 5 raka serier innan dess. Satt också långt bak. Och gick väl hyfsat. Det är en rolig skräll till strax över 6% just nu. I spets tror jag 7 RK Star sitter med Björn Goop. Kan bli ryggledare om man släpper till favoriten. Så den är också värd att ha med. Inte varit jättebra på slutet, men var riktigt bra där över långdistans på Solvalla. Elitloppshelgen var det fredag måste det vara. Så de framförallt, men jag tycker väl att Keep Gamble är rätt första häst i alla fall. Lite intressant här. Det är ju voltstart och Keep Gamble har ju vunnit alla sina felfria starter, men det har ju varit i auto. Och ja, båda gångerna i voltstart har den galopperat. Och ja, det är väl ändå värt att ta beaktning här. Och det kanske inte är någon favorit att luta sig emot, tycker jag i alla fall. Jag tycker väl att 11 It's Pepper Time troligtvis är en bättre häst än Keep Gamble är. Men han har ju också dragit mycket sämre läge. Men att det ska skilja så här mycket i spelprocent dessa två emellan köper jag väl inte. Men det lär väl justeras in mot spelstopp förhoppningsvis. Jag skulle bli väldigt förvånad om Keep Gamble blir ännu större favorit än
vad den är för stunden. Och ja, vi får helt enkelt se. 5 Bestebo Blizzard tycker jag är en väldigt bra häst för klassen också. Tränas jag av Elinor Lindberg. Och då undrar ni säkert, vem är Elinor Lindberg? Jo, det är Niklas Westerholms flickvän, eller vad det nu är. Westerholm är ju ändå en bra tränare. Det tycker jag ändå. Han har haft lite tufft, men ja, han har en hel del bra hästar i stallet som absolut kan komma att prestera här. Och ja, 5 Bestebo Blizzard 2,42%. Tycker jag är ruskig underkant. Formkurs på Rickard M. Skolan också. Körde in fina pengar nu på sistone. Så det är alltid positivt där. Wittgenstein köper jag. 7 RK Star var ju bra där som du sa på Solvalla, men känns ju inte riktigt vad ska man säga, som man kan utmana de här, tycker jag, även om det är en helt okej häst för klassen. Jag vill även nämna en superskräll, 8 King Chaos, som jag vet Weston pratar rätt bra om ett par gånger. Och skulle det vara så att 3 Keep Gamble galopperar eller vad It's Pepper Time hamnar i någon, vad det nu kan vara, galopperar också, då kan ju absolut 8 King Chaos vara med här och utmana, det tror jag. Även om en 3 och 11 såklart sticker ut rejält här. Men vi jobbar galopper och skräll i första loppet. Ja, till fick jag sträcka på lite. Vi plockar med 1 San Sebastian och 2 Putta också. Vi steker 6, ja. 9, 10 och jobbar in dubbla galopper på favoriterna. Ganska fint lopp. V752, 2140 meter bilstart. Där såg man min ATG-skärm. Medeldistans, som sagt, favorit att bedöma är 2 Nator Bo. Ja du, är väl en bra häst för klassen, absolut. Är ju snabb ut och kommer väl troligtvis sitta i spets här. Och det är väl ändå helt rätt att man är favorit här, tycker jag. Det köper jag. Kanske ska vara lite mindre betrodd. För jag tycker ändå att det finns ett par riktigt bra hästar i det här loppet. 4 Blumen Indal var ju ruskig där på Gävle i debuten på svensk mark. Och ja, haft lite sura utgångslägen och tuffa inledningar på sistone. Men ja, Gocciadores hästar går ju ruskigt bra fortfarande. Det gör de ju. Det går, kan man inte undgå. Och ja, han är mycket tidigt här. 6 Champlain är väl inte så oduglig, va? Har ju varit en väldigt besvikelse. Köttes ju på auktion för hiskeliga 1,6 miljoner, vilket måste vara det största rånet i auktionshistorien, kan jag tycka. Men de kanske kan vinna tillbaka lite av de pengarna i helgen. Det är ju ändå trots allt en hemmahäst som är väldigt kapabel i grund och botten. Sen vad som har gått fel efter man lämnar Nurmos kan inte jag svara på. Vi får helt enkelt se. Hoppas de har vässats lite till deras stora helg då. Tränande Magnus Järnemyr och Linda Selström som håller igång tillsammans. 2%. Vi kan väl lyxsträcka den, tycker jag. Gamla handbollsmonstret Magnus Järnemyr. Jajamän. Sen vill jag också nämna 9, ja, 10, 11, 12 tycker jag absolut är bra i stället för klassen. Jag tycker vi sträcker på här också och jobbar lite skrällar. 2 inledande skrällar, det är inte så helt fel. Ja, det, jag håller med. Lite fort där till kring 4 Blommen Indal, den tog de ju upp och han la ju bara ner där i finalen på Bergsåker. Han skulle avancera framåt i tredje spår. Jag vet inte vem som satt utvändigt, men konstigt nog var han inte nedsläppt, så då skete ju bara Gocciadore i det och plockade upp och sen körde av, så att det loppet kan man inte ta något på alls. Ja, vi sträcker på en del, men jag tycker vi kan få... Kan väl ha varit Great Skills, va? Som hade, ja, just det, ja, det var Great Skills, ja, exakt. Nej, ja, det kunde man ändå köpa. Ja, okej, det var bra minne. Jag var ju på plats där och kom inte ihåg när Great Skills vann utvändigt. Du kanske hade lite för mycket alkohol i kroppen då. Ja, det var ju sista loppet, så att, inte helt omöjligt. Nej, men vi behind bars nummer 3 ska vi väl ha med också. Var ju grymt bra som tvåa senast på Halmstad. Bra läge återigen och känns som att många kan vinna här. 1 Gerben också en bra häst för klassen, så att vi sträcker på igen. Och
Avsluta med fem spikar kanske. Ja, det verkar ska bli så. Vi steker 8 och Tilja Fri, 9 Legansén, Bo Westergård och Ann-Britt Hansson får stå utanför kupongen den här gången. Mr. Mark, han avslutar jättebra. Men kan vi inte steka Oxidizer istället för Legansén? Han kanske har vässat, man vet aldrig. Oxidizer är, han är över. Eller tror du Westergård skiter i att vässa hösten efter förra veckans nyheter? Charlie Brown F var ju enorm i fjol också, men har ju inte kommit till alls i år, jag vet inte riktigt. Ja, väldigt tråkigt att den inte har kommit. Men det var ju riktigt enormt bra i fjol. Mm. Ja, jag får se. Det är kanske en vinterhäst, jag vet inte. Ja, vi sträcker på rejält i de första avdelningarna i alla fall. V753, gulddivisionen, väldigt väldigt fint lopp. Kanske inte en fin gulddivision, men ett fint lopp. Och några hästar sticker väl ut. Favorit just nu, väldigt tajt, men 8 Kentucky River har inte startat sedan den heroiska insatsen, måste man ändå kalla det, Harper, som man travade utvändigt hela vägen och var slagen av ljusets fransos där på linjen i princip. Så ja, jättebra häst för klassen, var enormt bra innan på just 2,6 där på Åby. 12,2 då föll väg åt 12,6 i Harpers utvändigt, så det är starka papper. Tråkigt utgångsläge. Per Nordström vill se han i ryggar, och jag tror att han kommer dra väldigt mycket spel ändå, så att det finns några roliga motbud. Och vi pratade lite innan om 7 Revelation som inte har fått till det riktigt i år, men jag pratade faktiskt med Ljuse dagen innan där på Tylösand när vi satt och badade, och då lät han väldigt väldigt uppåt inför den starten. Då mötte han ju Helvent for Amma, Etas Kronos och var Örnas Prins också till och med. Så att, ja, Örnas Prins. Och då tror jag att han kunde vinna utvändigt i det loppet. Så att, ja, varför ska han inte kunna vinna mot de här då? 7% är ett rån. Det är mitt drag hela omgången faktiskt. Mm. I spets tror jag 6 Emoji sitter, så given att ta med. 2 Rackham var väl helt okej senast på Solänget utvändigt. Bra häst för klassen, inte vunnit på ett tag, men kan springa enormt snabba tider och har varit ute lite över distansen på längre distans nere i Frankrike, så den tålan. Jag tycker man kommer väldigt långt på de 4 sträckorna, framförallt 6, 7, 8 är hetast för mig i alla fall. Mm. Ja, men 6, 7 tycker jag är hetast här, och ja, det är 6 Emoji som både du och jag tror sitter i spets. Startgalopp senast har ju en tendens att sula till det där bakom spåret, bakom bilen. Har gjort det förra året också på Hansa under sprintermästarhelgen. Kommer ihåg att han hade, jag hade liran där från spåret till 10 gånger pengarna. Stängde typ 5 gånger pengarna. Satt där nästan och räknade pengarna innan loppet. Och så, han tog inte ens, gick inte ens upp i vingen, och det var tack och godnatt. Men ja, lite bättre utgångsläge nu, och från spår 6 så borde han kunna komma iväg lite bättre. Det är väl troligt att han sitter i spets som sagt. Och ja, jag kan tycka att vi borde låsa det här på 6 och 7. Jag tycker 8 Kentucky River och Rackham här drar för mycket sträck för min smak. Och då kan vi väl vara fräcka och sträcka tredjehandsfavoriten och ha med Revelation där som litet skrälldrag då, även om den där tickar upp en hel del i procent. Vet du vem som vann det loppet förra året? Nej. Milligan Skor från spets. Admiral As var jättefavorit där. Vilket jävla minne. Ja, kommer jag ihåg. Du var ju på plats där. Ja, jag var på plats där. Jag hade lirat Admiral As. Så det säger en hel del om min helg. Jag kommer inte åka dit ner i år. För det gick åt helvete på spelet. Men ska vi göra så att vi låser 6 och 7? Ja, framförallt 2 kan man gärna ta bort. Vi låser 6 och 7, men 8 Kentucky River är väl tredje valet för den som vill gå en annan väg. Jag hade tyckt att 4 Toto Barossa hade varit väldigt intressant om man inte sökte lite där efter formen, som de säger. Ska ni ha en riktig skäll så 3 Dexter Chateau med, ursäkta min franska, med Gustav Johansson. Ursäkta min franska, Gustav Johansson. Ja, med Gustav Johansson. Gjorde ju första starten på svensk mark senast och
Ja, det är faktiskt en riktigt bra skräll. Han kör ju den istället för Husseboko som han har firat jättestor framgång med. Värt att notera. Kanske för att farsan tränar. Jag vet inte riktigt. Jag har inte snackat. Känns lite som det kanske. Men det är väl en bättre chans egentligen. Ja, men så då, Gracka. Det här loppet har ju du sett fram emot och bena ut. Lärlingslopp, V75-4. 2140 meter volt. Och det är fördelat på 2 volter. Och hur löser man det här? Här kan det skrälla till rejält, va? Ja, vi ser här. Kollar vi här starttiden. 17.27 går loppet. Jag skulle tippa att loppet kanske går av stapeln. Kanske 17.50 runt 18.00 där efter typ 14 omstarter. Alltså blir det inte en omstart i det här loppet? Det är, jag blir väldigt förvånad om det blir en omstart här. Vi får se. Men det har ju en tendens att bli en drös med omstarter i sådana här lopp. Och ja, vissa hästar blir ju väldigt heta, galoppera och så vidare. Och ja, det här är ett klurigt lopp. Och kan nog bidra med en hel del skrälla i det här loppet. 7 Dioniso Degliday har gjort det helt okej. Kom ifrån Italien, gjort 2 starter nu på svensk mark och har väl gjort det rätt bra i Italien och känns väl som att han står rätt bra här i detta lopp, kan jag tycka. Bra inne. Lövdal är ju väldigt bra för de här sammanhangen också. 3 Hollywood Stone ska väl med. Bo Westergård tränar. Det är given på kupongen. Jag tycker 1 Summer Ass är rätt bra för klassen. En stor skräll på första volter skulle kunna vara 4 Melby Jupiter som är en toppstammade som inledde sin karriär hos Tima Nurmos men inte alls levt upp till förhoppningarna. Jag tycker inte hästen är så dålig egentligen. Det är ju ingen topphäst som kanske många spådde med den stammen, men kan absolut duga ett gäng som detta. Jag tycker det är rätt jämnt här hästarna emellan och jag rekommenderar varmt att gardera många. Ja. Gardera många. Ta med den. Sen är väl 9 Balleria Indica bra för klassen också. Och mitt givna första säck är ju 10 They Call Me Sixten som den har nog varit. Jag kommer ihåg det här loppet. Gjorde för 3 start sedan med Linda Tjomtjom som körde då. När hon var ute hängande sitt 3:e spår hela loppet och var helt heroisk. Har jag haft fin form efter dess. Fin på V75 på Halmstad senast. Duktig 2 där, rätt tuffa gäng. Och ja, borde nog vara rätt klar favorit här kan jag tycka. Det är väl mina 6 streck som jag verkligen vill ha med i det här loppet i alla fall. Mm. Jag har också Dave Colmer Sixten som första häst, vann ju på E75 för 2 starter sen och grymt bra som 2 senast. Roligaste skrällen är väl 1 Summer Ass som har gjort. Det här blir väl 4:e starten i Marcus B. Svedbergs regi och tog en bra seger senast. Så att de 2 tycker jag absolut, om någon du inte nämnde, 13 går in i brick. Har fått ett lopp i kroppen nu, var ju faktiskt riktigt bra i fjol och han vann ju som favorit på V7 där på Åby, som var han även favorit årets sista start på Romme. Så att 7% nu, Marcus Liljus, även han väldigt bra i de här lärlingsloppen. Jag tycker han lyft sig, Liljus, framförallt på kallbloden kanske, men han är otroligt fin i kallbloden. Han är inte tokig alls. Sen hade man gärna sett Malte Anfas kanske på en liten bättre häst. Det är ju en riktig up and coming toppkusk. Kanske vår nästa framtida stjärna efter Magnus Djuse. Ska bli jätteintressant att följa han faktiskt. Malte Anfas. Ja, Magnus A kommer väl dominera några år framöver. Men jag tycker vi kan ta med 12 Vitaly Meras också. Ja, vad fint. Det har ju varit monté mycket på slutet, men är väl inte så mycket sämre än de andra 3%. Nej. Sen finns ju en sak som man alltid har hört, att de kan tända till lite där efter monté. Man vet ju inte om det är sant, för ibland kan de vara helt horribla efter de har kört monté, ibland pissvinner de efter monté. Så man vet inte riktigt, men vi får väl hoppas det sämre och den vinner till låg procent tycker jag. Ja, absolut. Jag tycker Sintra, det känns tufft. Ja, det känns kommer med 4 raka galopper. Ja.
Det blir många runda. Det är ju 14. Och hög risk för galopp och Axevalla. Ja, de, det känns det, det vet ju du. Borde vara bra chans med felfri avgång som ensam på startvolten dock, men ja. Den känns så kommer den in där i första kurvan och så bara yep. Så där går natt. Ja, men vi plockar med en del hästar och så rullar vi väl vidare då. Vi är 755, 2140 meter, bilstart, ganska klar favorit, 1 i Ivanka Mok, Magnus A, Timo Nörmos. Jag satt där på Halmstad senast med ägaren till, nej inte till, med ägaren till Novo Mairon. Och Ivanka Mok knäckte den rätt bra från dödens, men kunde inte hålla undan. Ja, exakt. Sen kom ju Olga Ötka där, var första barfota runt om i typ start 500 eller någonting. Så jag trodde Ivanka Mok skulle hålla undan faktiskt och borde väl ha fått vinna den här säsongen kan man ju tycka. 200 platser, en tredje plats, var två med galopp där i årsdebuten på just Axevalla. Och då var det galopp på Axevalla som vi nämnde. Så att det är väl ändå givna första hästen tycker jag. Jag tror det blir så här, jag tror Kiara, hon följer ju bilen så att det blir svårt att hålla upp innerspåret tror jag. Men sen borde ju Magnus vara först fram. Och Oskar Kjellinblom har väl lärt sig från där på hemmaplan i maj att man kan inte ta emot allting, då kommer man förstöra den här hästen snart. Ja. Så att min take är väl att Oskar Kjellin ändå släpper till, ja, men det tror jag. Till Magnus då. Och den enda emot riktigt känns väl som Gucciadoro med Celia som fick överta ledningen väldigt konstigt senast av Örjan där. Örjan kan man gott och lugnt säga. Så det var ju väldigt konstigt. Men Celia har ju varit bra. Och det var ju en av hästarna som Gucciadoro lyfte tillsammans med Dragons Bar. Och vem var den tredje han lyfte innan Sverige? Degli Day, Danao Degli Day. Ja, som exakt. Det var ju de två tillsammans med Celia. Och hon har väl gjort det bra, 200 platser, två segrar. Ja, hon tjänar rätt schyssta pengar. Men hon borde ju duga. Men motståndet blir ju betydligt tuffare här nu också. Alltså, Ivanka Mok är en ruskigt bra häst för klassen. Ska vi det är väl bara se. Ja, men ska vi nästan kanske spika Ivanka Mok? Det känns väl ändå rätt rimligt. Jag gillar ju 5K-åra. Men jag tycker nog ändå Oskar Kjellinblom kanske behöver bygga upp en cykel lite igen. Hade jag vetat att hon hade toppform så hade man nästan kunnat gått ut och spika henne kan jag tycka. Men oviss form på henne och det luktar väl släppar. Annars så tror jag faktiskt att Ivanka Mok har rätt bra chans här. Ja, jag tycker att det är en svår omgång så att Ivanka Mok skall kan vara intressant också, men ja, vi måste börja spika. Vi har ju garderat rätt här i början så något får vi hitta på. Ja, men ja. Magnus A från spets och slut och så hämtar vi ut. Vi nöjer oss väl så. Värsta ja, han är inte jättedålig den där killen bakom tömmarna. Nej, jag tror inte att släppa ut Kiora från rygg heller så att värsta mot för de som vill gardera är ju 11 Celia tycker jag, oavsett sen 4 och 5 också skrällbud eller drag kanske man säger. Ja, Görra, V756 2140 meter, det är bilstart. Sträckan är ganska spridda men 3 Edelweiss är favorit. Ja, det känns som att det här kan bli ett dyrt lopp faktiskt. Vi har inte så jävla mycket pengar kvar. Nej, det är ju lite synd kan jag tycka. Det är synd att man inte är oändligt med deg i plånboken. Men något måste vi hitta på här. Det är rätt bra hästar här. Det är det. Jag gillar 2 Judge D. Gillar jag. Är ju en väldigt kapabel häst. Och ja, jag tycker ändå man ska räkna den här mycket tidigt. Det är nästan mitt första sträcka. Jag tycker det är loppets bästa häst faktiskt. Även om det är ett jämnspelat lopp. Och ja, 2 Judge D, min första häst. Det är många bra hästar. Jag vet inte vad jag sitter på. 11 Räse Helge var ju väldigt bra tidigare i karriären. Man åkte ju på någon rejäl skada där. Var borta länge. Men har ju ställt sig tillbaka fint nu. Och får man säga världens bästa kurs sitter bakom hatar man inte Magnus och Ljuse. Fan vad vi hyllar Magnus. Men ja, det,
Ja, men det är ändå mycket välförtjänt, kan jag tycka. Han är, ja, han är otroligt full. Överlägsen för stunden. Och en superstjärna in the making. Nio anytime is now var ju ruskigt fin på Bergsåk senast också. Jag känner här Edelweiss fin, absolut. Men jag tycker man var ute kanske mot lite sämre resten. Gentemot tvåan Judge 9 anytime is now och 11 där Helge, så jag kanske stannar på tre steg. Fem Frasse är ju rätt startsnabb också och vann ju serier där på V75 där på Klosterskogen, men ja, har väl inte rosat röda marknaden på sistone. Fan att du sa det precis. Fem Frasse är min första S faktiskt. Jag tror man kan leda hela vägen. Ja, men ta väl med en då. Jag kanske missar någon intervju där. Jag vet inte vad. Nej. Alltså, det är bara en feeling. Intervjuerna låter bra. Då ska de köra så länge lampan lyser i spets. Ja, det är så. Var ju grymt bra där på Klosterskogen. Sen har man ju varit ute i jäkligt tuffa två gånger där på Solvalla. Sen var man ju favorit. Så man svek ju på Gävle där. Men då var man ändå spelad till strax över tre gånger pengarna mot likvärdigt motstånd egentligen. Så att den tycker jag är given att ta med. Ja, är det någon mer? Kaxig in, galopperade senast, var ju kanonfin gången innan. Jag vet inte, jag tror det kan bli vingel där från spår 7. Så den känns ju inte, det känns att den kommer dra en del sträck annars. Edelweiss tycker jag är en svag favorit, har ju toppformen. Det är en sån här häst man vill spela till 7-8%, inte till över 25, det är min feeling i alla fall. Mm. Ja, jag håller med. Jag tänker vi 2, 5, 9, 11. Då har vi en bra lösning. Hur dyrt skulle vårt system vara förresten? Nej, vi får kanske banta lite. Var det 1,8 eller? Ja, vi kan. Ja, jävlar, fuck. Vi kan göra lite dyrare kanske. Ja. Vi bestämmer oss. Vi öppnar upp plånboken här. Vi får göra det helt enkelt. Vad ligger det på nu? Ja, nu är vi på 2,5. Fy fan. Vi tar med. Då kanske vi måste hitta en spik här sista nu. Okej, en spik i sist. Det var inte bara, eller? Det är inte det lättaste. Vi gör ordningssystemet, går igenom hästarna, sen får vi banta lite. Kanske hitta en spik i efterhand. Alltså fortfarande under sändningen, men jag kör genomgången, sen får vi banta ner. Ja, gör så. Det här ska vi lösa. V75-7, nu stänger vi det här. Kort distans för första gången i eftermiddag, det gillar jag. Första häst för mig, det är faktiskt 5 Nijesson. Riktigt bra häst som inte har fått till det förrän senast. Var ju med i Europa derbyt i fjol, vann försök till det. Följer väl i princip bilen, så att man sitter ju spets så här och leder in över kort distans. Väldigt bra, även om Axevallas bana är väl inte den bästa banan kanske sitta i ledningen, då det är väldigt långt upplopp. Då är det ändå första hästen för mig, såg ju väldigt bra ut senast. 2 Draupner tror jag kan vara ute på lite för kort distans. Du tänker det alltså? Jag tror också det. Den var ju fin senast. Den var ju snuskig senast, vet du alltså. Fy fan vilken insats alltså. Kan inte det vara en spik alltså? Fan, nu sitter jag och säger att Jag tänker så här, när han nugget zon, ja i och för sig gjorde han en ruskig insats här på Axevalla förra året på kort distans. Men jag tänker så här, när har han varit bra i två lopp på raken? Känns inte som att han är så jävla ojämn? Jo, som att han kanske är skör, jag vet, det är något som sör hästen. Jag vet att Marcus Lindgren, han är ju en bra tränare och han har ju hyllat nugget zon ruskigt mycket och jag vet inte fan, det känns som liksom han har varit mer fräsch liksom som häst. Alltså det är inget man kan styra över som tränare och så vidare eller skötare. Men det känns som att han har ju lätt kunnat ha 2 milla på sig. Men det är ju den här ojämnheten som har straffat, tänker jag. Ja, det har rätt. Han hade kunnat ha betydligt mycket mer pengar på sig. Jag vet inte, det var första priset där i Europa derbyt där han varit oplacerad. Men där var han ju totalt. Ja, jo, men sen finns det ju många, han har ju sviker på V75 Åmål där. Då satt de ju sist i kön då. På Åmål, det är omöjligt, men alltså, han sprang 11 blankt här förra året. Jag kommer ihåg, det är ett av mina liv som gick in det förra året faktiskt. Ett av de få, eller?
Ett av få stekhet då i ledningen, men höll ju undan hur lätt som helst. Det var, jag vet inte, det är något så här tre lopp de körde på fredagen. Det är ju lite mer lalla på fredagen. Vilket är kul då, som Oskar lite, så att det inte är superseriöst varje gång. Lite olika upplägg på lopp och sådär. Men ja du. Men du är inne på, ja, alltså, jag, alltså, jag tycker den var så ruskigt inte... bra senast. Alltså, hon vann ju fan med 50 meter trots galopp. Ja, sen var ju grym gången in, ja, två gånger. Men innan, vill inte vill de inte köra i spets med Lozano di Quattro som är otroligt bra också? Det kanske är svårt att hålla ut Nagison dock, men Lozano di Quattro följer ju vingen i princip och spår rätt på Axevalla. Innersta spår på Axevalla är ju väldigt bra. Lozano di Quattro som de la om träningen där efter starten på Åby, har ju varit trea då, tre raka starter, så den har ju verkligen tänt till. Jag väntar bara tills man rycker skorna på de här. Alla kamrater har ju ryckt skorna nu, men nej, inte. De har väl huvudlag och ryckt oss, ja, allt möjligt de kan göra. Det är väl, hade väl haft millen på sig om Tobias J. Gustafsson inte kört. Hade Magnus har ju kört varje, så hade han haft på sig 1,5 miller, ska jag tippa. Vi döper den här till Magnus Ljusepodden. Men det är lite charmen med travet också, när inte amatörer men lite sämre kuskar kör, egen tränare och sådär. Kul Jesper Rydberg kör för fyra framgång som tränare och kusk. Lite charmen med travet såklart, även om man tiltar till lite ibland som spelare. Men det är ju någonting man får reda ut själv och så vidare. Det är det som är skärmen som sagt. Men det kanske är så enkelt att Draupner sitter direkt i andra spår, få andra, tredje ut kanske, och sen svepa allihopa. Så vi kanske ska gå, du kanske får sälja in din idé att vi går rätt ut på Draupner i V757. Ja, han står ju bra inne på pengar också. Men där är, alltså, där är ett svårt lopp alltså, annars. Alltså, ska vi bara, för er som kanske vill spika i början eller och så vidare. Så alltså, ett Lozano di Quattro, mycket bra häst. Alltså, kommer tjäna jättefina pengar framöver, tror jag. Två Draupner, helt otrolig senast. Tredje Digel är ju jätteöverspelad. Har ju mött liksom danska hästar på Aalborg. Och ja, Aalborg Aarhus säger inte så mycket för mig. Jag tycker den är väldigt överspelad till 19%. Fem Nugget Zone, riktigt fin senast. Troligtvis sitter i spets. Sex Winner Take It All, Bo Westergård. Ruskigt bra senast på Halmstad. 7 Freedom NO är ju, sprang i topptid senast och var ju otroligt bra där på Solvalla för fem start sedan när han drog Lasse lite tidigare, lite för tidigt där i Lennarennesvik. 10 Dodge Ass, Gocciadoro häst. Dålig koll på den faktiskt, men Gocciadoros hästar är väl aldrig dåliga, måste jag väl säga. Och, ja, de är det ibland, men det är en ganska bra häst. Det var ju bra i skandinaviska debuten på Bjerke där, och den tror jag gått framåt med loppet i kroppen. Men vi gör så här, vi spikar på andelssystemet som litar nedan, spikar vi Draupner. Men annars ska man plocka med Lozano di Quattro, perfekt läge, Nagison, den sitter i spets, The Winner Take It All var ju kanonfin senast vid segern. En hyllning till Abba det där, tror du? Va? En hyllning till Abba det där, mannen. Var inte de en låt som The Winner Takes It All? Och nu sätter man på bak, eller barfota runt om. Det var barfota fram senast, så den borde vara ännu bättre. Och sen Gocciadoro 5% givet, ett lopp nu på skandinavisk mark. Men på andelssystemet så spikar vi två Draupner. Det känns ju helt perfekt. Ja, men det tycker jag. Ja, men Göran, ska vi se ihop det här? Ganska svår omgång, känner man till. Ja, det känns väldigt... som det kommer ge hiskeliga pengar. Mm. Det känns... Man vill nästan helgardera varje lopp, om man ska vara helt ärlig. Det är ofta man vill det. Men om du ska plocka fram... Ja, men liksom förra veckan hade vi liksom samotör och luta oss tillbaka. Liksom vi visste att man skulle vinna, men den här veckan det finns ingen. Och... Nej, eller det är ju om Keep Gamble ramlar undan från ledningen första och Natorp Bo i den andra, då är det tråkigt. Ja, men... ja, Natorp Bo skulle kunna vara ett spikförslag också, måste jag säga. Men ja, vi får se, vi kanske ändrar lite. Vi får suga på karamellen, men i nuläget så kör vi som vi säger nu. Det är ju bara onsdag när vi spelar in där, så
Det är mycket som kan ändras, intervjuer, information och så vidare. Så det är bara preliminärt här. Men ska jag ju köra bästa spiken och bästa skrällen? Mm. Jag börjar då. Börjar jag tar taktvinnen där. Två draupner, bäst spiken. Och bästa skrällen då. Oj, oj, oj. Det finns ju mycket att välja på. Jag skulle kan ju ana att du kommer välja 7 Revelation. Men jag får väl säga nummer 2 då i V75-1 då. Det är ju 5 Västerbo Blizzard som absolut är skrällkapabel till 2%. Inte alls mycket sämre än favoriten är. Och 8 King Chaos då, som är under 1%, vilket är helt bisarrt. Och ja, där har ni 2 karameller att suga på. Ja, bästa spiken för mig, det är ju 1 Ivanka Mok. Tror man får överta ledningen från Kiora och då ska det vara toppchans. Det här är ju en riktig topphäst faktiskt. Snart miljoner på kontot också. Bästa skrällen, ja, eller det är ju kanske mer drag då till 7%, men min första häst i V753 är 7 Revelation. Också en tänkbar spik faktiskt. Jag kommer nog gå på han. Stod det ännu lättare? Ja, Magnus A rundare till seger är min tanke. Och systembyggandet finns ju på YouTube, så ni som hör på Spotify eller andra plattformar kanske har lite svårt att hänga med på det, men vi har i alla fall gått igenom de hästar. Det är bara att ta fram penna och papper. Ja, exakt. Så vi har i alla fall byggt det här systemet och andelar till det, och alla våra andra andelar hittar ni ju i länken i beskrivningen på YouTube och även på Spotify då. Så att med de orden vill vi väl tacka för den här veckan och se fram emot trippeltrav på Axelvalla helgen. Fantastisk travhelg, även om Gurra hade en väldigt dålig upplevelse där i fjol, så är det en sportslig höjdpunkt i alla fall. Ja. Och det var, måste säga, det var trevligt att vara där. Så var ju lite förstörd efter helgen såklart, efter allt dricka och förtärande av alkohol. Men spelmässigt var det ingen bra helg. Men vi hoppas nu hemma från soffan att man kan se lite bättre. Det hoppas jag i alla fall. Och det hoppas du också. Ja, det hoppas jag också. Men vi tackar för den här veckan, så är vi på återseende. Sen om man vill vara med på lördag så finns ju andelar att köpa atg.se/kika10, och så har ni ju vår Facebookgrupp också, Travcash, om ni vill komma in och diskutera lite trav med oss. Ja, allt ligger länkat i beskrivningen och nu tackar vi för oss och är på återseende. Tack, tack. Tackar. Hej.